Zappa. Och i den här videon, om ni såg förra videon, så hängde vi med en liten dam till ett litet community här utanför Zappa. Och det är här jag är nu. Det är mitt lilla house. Det är jättepopulärt att göra det med Zappa. Man bor på sin lokalfamilj helt enkelt. Och i denna videon så ska jag väl... vi gjorde typ lite fortsatt på förra videon bara. Ska ta mig typ, ska gå någon liten promenad idag också. Sen ska jag ta mig tillbaka till Zappa City. Så kanske ni får se lite mer Zappa City. Sen ska man bo på ett hotell där, tänkte jag. Eller vandrarhem faktiskt. Så häng med på en dag runt Zappa helt enkelt. Det är väldigt genuint att bo så här. Jag vet inte hur mycket jag ska betala. Kanske betala 400 för den här vissa. Man får privatrum, man får ju en del av, man får ju någon genuin. Det är spännande. I alla fall, välkomna till Zappa! Ja, då har vi kommit till ett vattenfall och ni kanske såg en meny också. Vi har faktiskt kommit till lunchstället. Så vi ska äta lunch efter den här turen. Och ännu ett vattenfall, men i och med att vi är ju inte inne i regnsäsongen nu. Så det är inte jättemycket, vattenfall. Hon säger när det är... Jag tycker inte den här regnsången är här riktigt, men inte nu eller vad. Överlag i Vietnam så ska vara det regnsången var i oktober, november. Men jag försökte fråga om det är samma här, men det verkar inte vara samma här. I alla fall inte lika illa som det var i en annan ställe med översvämningar och sånt. Men ja, det här är vattenfallet och nu blir det lunch. Så vad säger vi på kanalen om lunch? Vad säger magen om det? Det verkar som vi har fastnat där. Vi kommer inte vidare. Så vi har fastnat. Och det verkar vara svenskar som vi har fastnat med. Så alla från Sverige.
Förutom guiderna. Det var lite kul. Maybe see you next time. Yeah, next time. Next year maybe. Yeah. Thank you. Yeah. So if you have a friend, you can give my contact to your friend. Yeah, I will do that. Yeah. Yeah. Bye. Bye. Thank you for everything. Huh? Bye. Bye. Ja, nu har jag kommit till, vad säger man, Sapa City. Och checkat in på ett vandrarhem. Men jag valde faktiskt private room på vandrarhem för första gången. Men ni kan ju gissa vad det här vandrarhemmet kostar. Eller det här rummet. Skitstort. Dubbelsäng. Handduk. Och. Ja. Toa. Egen toa. Fan, det var länge sedan. Det var nog... Är det Bangladesh, tror jag. Jag har haft privatrum, men jag har inte haft egen toa på sjukt länge. Alltså, jag tror till och med... $10 jag betalade, typ. Tror jag. 97 kronor. Det är inte ens $10. Det är typ... Jag beror ju på mig. Typ 8, 9, $10. Och då har vi den här vyn här. Ja. Kanske inte den bästa vin. Men ja. En ny i alla fall. Ja, men det är ju avslutet på videon. På denna dagen. Eller fall den här vloggen. Och hur ska jag sammanfatta? Det var väldigt mysigt. Att bo hemma hos familj. Det var väldigt intressant. Och i slutsumman. För jag fick ju upphämtning. Busstationen. Jag fick en middag. Jag fick ju se hur de bodde. Hur prata med familjen. De, ja, leker var ju, ja, det var väl inte så mycket prata. Men lyssna på när de pratade. Och sen fick jag ju en guidad tur genom alla byar här. Omkring i, ja, i The Valley här. The Village kallar de det. Det fanns ju olika byar som vi gick igenom. Och det kostade mig 450 kronor. Ganska, jag tyckte det var väldigt prisvärt. Och man ger tillbaka till den lokala befolkningen här. Så det går inte igenom en stort bolag. Så om ni vill, om ni har vägarna förbi Sapa, så finns hennes nummer och namn i kommentarsfältet. Och det var väldigt bra. Hon hette Sungang Trekking Tour Sapa and Homestay. Och det var verkligen ett homestay. För vi säger homestay, så är det fortfarande vandrahemsaktigt. Men det var verkligen ett homestay. Men ja, vad händer i nästa video, tror jag? Är jag kvar i Sapa? Det får vi ju se. Men till dess, ha det bra. Och har ni vägarna förbi Sapa, så... Kontakta gärna henne, hon var bra. Kanske inte jätteprasglad, men väldigt trevlig. Och så, trevlig och intressant, och familjen var trevlig. Ja, sammanfattning väldigt bra. Så ha det bra till nästa gång.